Varmt välkommen till ett avsnitt med Eimin och A Dose Wellness. Jag står här i Hagaparken och har haft ett ljuvligt samtal med Josefin Svanberg. En tjej som har hjärtat på precis rätt ställe. Jag är förbluffad av hennes fantastiska energi och jag hoppas att det kommer att synas till er. För det är det här vi vill. Vi vill dela med oss av en liten dos av wellness inifrån och ut. Och Josefin tar med mig på hennes favoritslinga, en powerwalk här i Hagaparken. Där vi får prata om kärlek, relationer, hennes inre motivation och vad som får henne att bli riktigt lycklig. Häng med! Hello! Gud vad kul! Tycker du? Ja, det ska bli så roligt. Du ska ju få guida mig nu. Välkommen till mina hoods. Ja men alltså jag har typ aldrig varit här. Välkommen till Vasastan. Är det Vasastan? Ja. Men vi ska inte vara kvar här va? Nej, eller alltså jag vet inte om det tillhör Vasastan, men vi ska ut till lite natur. Mitt vanliga morgonstråk liksom. Är det en powerwalk Ja. eller är det liksom en softwalk? Powerwalk. Vi är powerwalkar? Ja. Okej. Let's go. Okej, let's go. Så fint! Vad glad jag att du tog mig hit! Ja. Det här är en del av Stockholm jag aldrig har sett. Ja, man behöver lite natur också. Men är powerwalk din typ av träningsform? Alltså jag gillar att mixa så att jag har ju skaffat en sån här hälsoring eller vad man ska säga. Och då ser man ju stegen i den. Och det har fått mig att så här, gå mina 11 000 är det då som mål i den här varje dag. Och det är så nice för att annars alltså, har jag aldrig, man kan ju se det i mobilen också. Men den räknar inte riktigt lika bra. Men känner du att du behöver ha så här mål med att röra på dig? Eller? Nej, snarare, alltså det pratade med mina tjejkompisar om också. Att jag gillar att ha mål med, alltså typ den här får ju mig motiverad till att gå. Och det är så nice att få in bara så här vardagsmotionen. Yeah. Men med träning så tycker jag mycket roligare att bara boka in roliga pass. Så då mixar jag med, jag kör mycket sån reformer gillar jag. Men det, alltså jag är så dålig på det. Alltid när jag kör det så känner jag så här, hur kan alla vara så starka? Alltså jag skakar och jag stönar och efteråt säger jag så här, är det bara jag som är på att dö? Eller? Nej, alla nej. Det, ingen är svettig typ. Alltså jag är så här, Jo. Det där är killer. Men det är därför den är så otroligt bra. Ja, och annars så har jag gymkort på Sats också och då gillar jag deras pass. Jag gillar inte gymträning för att jag har liksom, jag har ingen motivation. Jag behöver någon som kan liksom hjälpa. Så att då gillar jag pass. Och jag gillar alltså den enda lågintensiva formen är ju då de passen jag kör på burner. Och på Sats så kör jag liksom högintensivt. Så det älskar jag att mixa. Men en tjejkompis som sa till mig häromveckan som var så här, kan inte vi träna inför det här nya Hyrox? Har du hört om det? Ja. Och så var det en annan tjejkompis som var så här, det hade varit så kul att börja löpträna och sen boka in ett liksom alltså sån tävling. Och jag gillar inte att träna inför sådana saker. Jag tycker det är mycket nice att träna bara för kul. Blir det prestation inblandat jag vet då så inte. du får liksom någon känsla av att du måste prestera? Ja, kanske. Jag upplever ju typ alltid att jag är sämst i klassen. Och då gillar jag inte att de ska vara en tävling. Då är jag så här, men jag vill bara låt mig vara sämst, okej? Men jag tror att det är någonting med att så här, jag gillar inte att det ska vara tävlingen, träna inför det. Då vill jag hellre bara boka in en sån tävling och köra. Men är du hård mot dig själv liksom? Har du höga krav på att du behöver prestera? Gud nej. Alltså jag är en tävlingsmänniska, men jag är inte så här prestationsångestlagd. Så att jag är väldigt snäll mot mig själv och jag blir liksom inte besviken om det går dåligt eller så. Men sen är jag ju jag är dålig förlorare. Så det är skillnad på liksom tävling och att bara träna. Det är därför jag typ bara tränar för kul och inte att det ska vara en tävling. Vem som kan bänka mest, alltså sånt skulle jag inte tycka är kul. Men typ kör man en fotbollsmatch, då går jag ju verkligen in för det. Och så var jag i skolan också. Att så här, alla killarna var ju alltid så här, tyckte att det var jättekul när det var typ fotboll och sånt. Och så var tjejerna stod och sa, jag vill inte förstöra sminket typ. Och jag var också sån så här, jag vill inte heller förstöra sminket. Och så fort man börjar spela så bara, fuck det här. Alltså, Då går du all in i det? Ja, alltså då, nej jag älskar tävling. Alltså en del av det är ändå tävling. Men en del är också men det ska vara kul. Det är det jag tror att så här, jag tycker att det är kul när det blir tävling för jag är en tävlingsmänniska. Men jag gillar inte att träna inför en tävling. Jag vet inte. Nej, men jag förstår det, men det låter som att det finns lite press där bakom. Ja, att men kanske. Alltså det här med att inte vilja komma sist och alla andra verkar ha det så lätt och jag har det så tungt. Och jag tror att det handlar om att du är så uttrycksfull. Alltså du är så färgstark och uttrycksfull så jag tror att alla känner så. Men de vågar inte säga det eller uttrycka sig. Så bara så äg det. Ja, men alltså verkligen. fortsätt äga det. Så bara, för jag menar, det kan ju öppna också för att andra vågar säga så. Jag tyckte också det var jobbigt. Att du kan så här, det känns som att du är en liten ledare där. Att du kan liksom få folk med dig genom att bara vara du.
Ja, men vad gulligt sagt. Ja, men verkligen. Jag tycker att träning ska vara kul. Det känns som att många tränar ju för utseendemässigt, att det är någonting sånt, att det blir negativ träning. För träning är ju också ganska jobbigt. Det är ofta som är så här, det är därför man behöver hitta en träningsform som, det är ganska ofta man känner så här, gud vad jobbigt, jag orkar inte gå till gymmet. Men så fort man är på gymmet och efteråt, då är det ju så skön känsla. Det är den känslan man ska försöka. Vad är det för känsla du känner då när du har varit där efteråt? Liksom? Kan du beskriva? Ja, men typ endorfiner. Nu har jag varit dålig på med liksom löpträning, men ibland när man springer. Du har inte varit dålig på det. Du kanske bara inte prioriterat så det. är det, så är det. Du har prioriterat massa annat, låter det som. Typ powerwalken, för där känner jag lite samma känsla. Men det är så jäkla skönt. Alltså jag kan få så här, jag vill typ ta av mig hörlurarna och bara gå och det är sån jag vet inte, det är svårt att beskriva, men det är så härligt. Nej, det låter som att du beskriver känslan av inre motivation. Ja. För vi har ju antingen den inre motivation eller yttre motivation. Och den du pratar om som du absolut inte har, det här att du ska belönas med en snygg kropp eller någonting, det är den yttre. Och den brukar sällan hålla länge. Exakt. Men när du har den inre motivationen, den här känslan som du beskriver, att du verkligen älskar det som träningen gör med dig. Det är det som också får dig att hålla längre, så att du vill göra det dag efter dag efter dag. Och att även när du har varit borta ett tag från det, för livet kommer ju emellan, så kommer du tillbaka till det. Så det låter som att du verkligen hittat din så här. Gud ja, och sen tror jag att man behöver, om man behöver lite motivation, att så här, motivation är svårt att få, för att motivation håller ju bara som du säger ibland. Man blir motiverad ett tag och sen så tappar man motivationen. Men då ska disciplinen komma in. Och sen ska man inte tvinga sig att göra någonting man inte vill. Nej. Men jag vet så många gånger som jag har varit så här, jag är alltså bara lite så här generellt så. Men sen så har man gått för att man till exempel haft ett pass som man inte hunnit boka av. Och då så har du tagit det dit i alla fall. Exakt, och då alltså, känns det ju så bra efteråt att bara få svettas ut. Det här för liksom det mentala också. Det är ju så bra för psykiskt psykiskt välmående att träna och liksom få igång pulsen och allt sånt där. Så att känslan efteråt är ju verkligen, man märker ju, man mår så mycket bättre när man får in träning i sina rutiner. Och så fort man får ur i sina rutiner så blir det som att man kommer ur det helt. Ja. Men jag tänkte vi bara skulle ta en liten paus. Du pratade om de här pauserna. Ja. Alltså att du bara vill ställa dig ibland och liksom. Ja, och framförallt när jag går promenaden är utomlands. Alltså det är ju någonting speciellt. Men det är väl också för att det kanske miljöombyte. Jag var ju på honeymoon för några veckor sedan. Och då gick jag också morgonpromenader. Ibland fick jag med mig då min man, men oftast fick jag gå den bara själv. Och att kunna gå på stranden och se, alltså då ställer jag klockan, det är så sjukt för man bara motivationen hemma, jag skulle aldrig ställa klockan 6 och gå soluppgång. Men alltså det känns som att det blir så jobbigt. Men klockan 6 där borta och se soluppgången på en strand, det kändes inte alls jobbigt. Men på ens honeymoon liksom, man bara, vem gör så? Men det var så härligt och då gick jag ju verkligen och bara var så här. Alltså spritter i hela kroppen, alltså bara så här, kom tillbaka och otrolig rutin. Men det är så fint, för det du beskriver inom mental hälsa eller mental träning, så är det faktiskt en sak som man kan implementera för att förstärka effekten av den här inre motivationen som du säger. Så att stanna upp så som du gör och ta in det som är runt omkring som vi gör här nu. Så om du bara ställer dig mot solen och så bara ta ett djupt andetag, andas in genom näsan. Släpp käken, andas ut genom munnen. Och sen lägg vänster hand på ditt hjärta. Och sen så subtilt känna vad hela det här runt omkring dig ger dig just nu. Alltså lyssna till ljuden som är närmst. Och lyssna till ljuden som är lite längre bort. Känn hur solen värmer dina kinder. Kanske en lätt vindbris i håret. Och känner hur andetaget sakta ner. Och hur det sprider sig i hela kroppen. Ett lugn och en närvaro. En närvaro om att du är här, just nu. Hela du är här, just nu. Och känn dofterna. Och känn att du tar in alla intryck på samma gång och låt det liksom få skölja över och in i din kropp genom hela dig. Och du är trygg just här, just nu, och allt är precis som det ska vara. Ta ett djupt andetag in genom näsan, släpp käken, andas ut, en gång till in genom näsan, släpp käkarna. Och varsågod, öppna ögonen. Åh gud, jag vill inte
göra det. Det var så skönt. Det var ju otroligt. Och gud vad man började lyssna på liksom fågelkvittret och sånt. Men det är så härligt och då förstärker du. Du har redan din inre motivation. Men jag tänker för våra tittare här som kanske så här, hur får du den? Det här är ett ganska fint sätt för att det du beskriver är att du vill inte ha prestation i din träning. Utan du vill ha lustfylldhet, känsla. Och genom att också tillåta sig det, att stanna upp om du är så ute och joggar, promenerar, cyklar, vad det än är du gör. Att stanna upp och bara vara i nuet är en jättenyckel för att förstärka den känslan av att just det är därför jag gör det här. Det är inte för någon annan. Och det är inte för att jag ska få smalare lår till våren. Utan uppskatta. Det är för mitt inre. Och det är ju det som liksom gör det här body, mind and soul connection. Som gör att imorgon kommer du vilja gå hit igen. Nej gud, man tack blir för så det, vill du vara med. tacksam. Detsamma. Ska vi gå vidare? Ja, Ja. let's go. Vad gillar du för träning då? Jag har ju en del som är prestation. Jag tycker om det med prestation. Men jag låter det ändå vara ganska kärleksfullt. Ja. Men jag tycker om att så här, tävla men mot mig själv. Ja, men jag tycker det är så roligt att bara så här, pressa mig ibland och verkligen känna det här blodsmaken och så här, vilken gräns har jag? Så att jag har ju kört halv Ironman, maraton, hela Ironman. Sluta! Det där är... Men det handlar bara om, det är två saker. Det är mentalt mindset, alltså träna sitt pannben. Det är mycket pannben. Jag fattar inte hur man kan vilja utsätta sig för det där. Nej. Du var inte jag heller, men det är någonting... Någonting riktigt konstigt. Ja. Nej men alltså allt det där. Ja, nej men vi simmar ju så här så att när jag hade min så här, träningsperiod inför hela Ironman som är liksom det tuffaste, för då simmar man ju 4 kilometer i havet och sen cyklar man 18 mil. Det där är min mardröm. Och sen så springer man en maraton på 4,2 mil och det gör man ju liksom... Jag får gåshud. Usch. Ja, det är ändå roligt någonstans. Men det är så imponerande vad man kan pusha kroppen till att göra. Ja men alla kan Josefin och du kan också, jag hör på det. Alltså du har precis det här liksom lekfullheten i att så här, det kan vara kul, det är kul att träna, det är kul att röra på sig. Och det är grunden i allting. Och sen så är det bara så här, okej, då strukturerar man upp en träningsplan och så kör man efter det. Så jag menar, det är mycket som sitter i huvudet. Alltså jag gillar ju att kallbada också. Och det är en sån grej som är... Många du vet, kliver ju bara i och får panik och är såhär... Alltså går ut. Nej men jag såg i helgen, du bara såhär knackar på isen. Det är bara säga till hjärnan. Jag tog hälen och bara... Nej men jag älskar att du bara såhär... För du, alltså, du är lite söt och väldigt söt. Och nätt. Och oskyldig och ljus och vacker. Men det är personligheten inte där. Ner i trappan tänkte bara, ska hon gå ner i det? Det var ett istäcke så här. Nej, då körde ner hälen lite och jag tänkte, nej älskling, du får inte göra sönder din fot nu. Nej, du fortsätter hacka med hälen och sen bara du går i som att ingenting har hänt. Ja, det är ju bara att säga till hjärnan att så här, du kommer inte dö, för man dör ju inte av att kallbada liksom. Exakt. Så kort tid. Men vad kör du för andningsteknik då? Nej, jag kan ju inte sånt där. Nej, men bara. Då har vi någonting. Men fast jag vet ju att man bara ska tänka på att andas. Så jag tänker ju, jag går inte ner för då får man ju panik. Men om man bara liksom... Men jag har ingen sån där Wim Hof eller sånt. Nej, men du hittar ditt sätt. Det är helt rätt. Det är skitsamma vad det heter och hur man gör. Bara att man kommer ner med andningen. Ja, och där är också så coolt för att det gör ju... Jag känner att det gör ont på liksom, kroppen. Men står man helt still och efter ett tag kommer man liksom över den tröskeln och då kan man ju... Det är så coolt. Och när man kommer upp så är man varm. Alltså det så att det är mycket man kan göra när man bara säger åt hjärnan. Jag kan tänka mig att det är samma med träning eller alltså föda barn. Alltså fatta hur mycket liksom, kroppen kan gå igenom. Så att det känns som att mycket sitter i hjärnan. Men jag tror att vi hade klarat precis vad du än hade velat göra, hade du kunnat klara det. Du har verkligen pannben till det. Ska vi sätta oss här lite? Ja, njuta av solen lite. Trevligt. Det vi gjorde förut då, det här lite med närvaro. När känner du dig närvarande i livet? Kanske när man går sina morgonpromenader. Ibland går jag ju här, alltså jag gillar ju ändå att ha musik, eller framförallt podd när jag går promenader. Men ibland så kör jag musik och då kör jag ju ibland att jag tror att jag är med i en musikvideo. Alltså, jag träffade, för det är ju, folk går ju här, men jag är inne i min bubbla. Och det är väl på något sätt också att vara närvarande fast i sin egna bubbla. Att jag inte bryr mig inte om, nej exakt. Nej. Så att jag mötte en tjejkompis då och jag såg inte henne på håll. Så jag gick liksom och mimade och tänkte att jag var i en musikvideo. Och hon bara...
hallå vad? Och sen så, när vi väl kom, och jag kom fram och jag bara, men gud, hon bara, jag trodde du gick och pratade med någon. Jag bara, nej förlåt, jag går ju och sjunger. Hon bara, du är så rolig. Men det är så härligt att bara få vara liksom i sin egna bubbla och inte bry sig om. Det är väl jättebra om folk tror att jag pratar i telefon för att jag går ju och alltså går och sjunger liksom. Ja, men du tar för dig, eller ska du ta för dig av det och du får en bra känsla av det och därför gör du det. Då fick jag så mycket endorfiner och bara gå och, alltså gör det hörni. Låtsas som att man är med i en musikvideo. Ja, men dans är ett jättefint sätt att komma in i kroppen, att liksom från huvudet, för man är ju här uppe hela tiden. Är du mycket i ditt huvud och analyserar och tänker eller känner du att du liksom... Både och. Jag är väldigt så här, jag grottar inte ner mig i saker. Nej. Men jag har en känslig sida och kan ibland, för att jag har en tendens av att ta ganska mycket så här, socialt ansvar. Jag jobbar mycket på det också. Så att när jag går in typ i ett rum med en grupp till exempel så brukar jag också vara den som så här, pratar väldigt mycket. Sen när jag går ur den så kan jag ofta vara så här, varför skulle jag säga allt sånt? Med åren har jag också blivit bättre på dels att inte... alltså jag tänker att jag bjuder på den, lite så. Men vad är det du tänker då? Att du har sagt någonting fel? Jo, men att dumt, folk ska tycka att man tar för mycket plats eller att man... jag är väldigt, och det jobbar jag på också, men jag är ju en väldigt gul person om man pratar om de här färgerna. Och jag har en tendens att avbryta för att jag tänker ju att det är ett sätt att visa att jag är liksom... engagerad. Ja. Men jag fattar att det är inte så nice att avbryta någon. Så att det jobbar jag på också. Men jag är liksom medveten om det. Men det är svårt när man är så här... Ja. Men samtidigt så tror jag att alla människor här på jorden har ju sin egna lilla roll. Alltså man är satt här och så ska man göra någonting. Du är här för att höja frekvensen hos folk. Nej, för att höja frekvensen hos folk. För att när man är med dig, jag känner ju hela vibrationen, hur det smittar av din glädje. Så det är det du ska vara. Du ska ta plats. Du ska vara här uppe. Sen kan man kanske... Ja, exakt. Man får känna in. Men att ta för dig. Du behövs. När det kommer så genuint som det gör från dig. Det känns som att du är inte en people pleaser heller riktigt. Utan det känns ändå som att du gör det för att du vill sprida din glädje. Och du är sån här. Du gör det inte till. Du känns väldigt autentisk och väldigt äkta i din energi och frekvens. Och då smittar ju det av sig till andra. Så tänk att du ska vara här uppe. Du ska vara här uppe och flyga. För att det kommer liksom göra att när man har varit med dig så får man en liten bit av det. Och så går man till nästa person och då kommer det smitta av sig. Så att det ger ringar på vattnet. Så jag tror att du är satt här på jorden för att ha den höga frekvensen. Du är. För att det är ju ingenting som gör någon illa. Eller förstår du? Nej, men verkligen. Men det är svårt. Jag brukar inte vara så hård mot mig själv utan det är mer så här, jag bjuder på den. Okay. Men det är väl mer om jag skulle märka att någon typ inte tycker om att jag, för de flesta av mina vänner och sånt är ju så här, men just för att jag också är medveten om det så säger jag ju ibland om jag märker att jag avbröt något som inte var, då säger jag gud förlåt. Alltså så. Och så då känns det som att folk ändå är liksom förlåtande mot det. Men om det är någon som kanske inte känner mig så bra och skulle typ störa sig på det, då hade jag nog fått ångest och varit så här, gud varför skulle jag ta över typ. Ja, men du kan ju också vända på det och vinkla det som att det är den du är. Och du vill inget illa. Nej, exakt. Men sen vill man måste ju vara inkännande. Men jag tror att jag är också inkännande. Ja, och då kan det vara bra om man känner att man är för högt i det. Då kan det vara bra att ta de här pauserna som vi gjorde och bara landa in i kroppen igen. Lite kort bara med andetaget för att samla sig. För att säga, just det, här är jag. Jag är här. Alltså jag är inte här utan jag är här. För att få ännu mer av den liksom, inre kraften som du besitter. För att kunna äga den ännu mer i dig själv. För den ska vara där. Men att lära sig att pejsa den lite för din egen skull. För att du inte efteråt ska känna sig, gjorde jag fel? Skulle jag sagt annorlunda? Trampade jag någon på tårna? Utan faktiskt använda det som den kraften som den är. Men inte dämpa den. Inte dämpa den. Nej. Okej. Det ska jag tänka på. Så jobbar vi inte. Men har du någon sån, för du pratar ju lite att du går på pilatesen, du gör din powerwalk. Men har du någon sån del i din wellnessrutin där du kommer ner i varv? Någon så här self-care, lite mer, om man säger det mjuka, det lugna. Har du någon del i din rutin eller din vardag, din vecka som du gör? Ja, men jag älskar, för att jag har ju väldigt socialt liv och gillar att liksom hitta på mycket saker. Jag har mycket som händer i mitt liv. Men jag älskar ju, och det älskar jag, men jag älskar nästan ännu mer att bara vara hemma. Alltså min och Jonas då, min mans liksom favorit date night är ju att liksom beställa hem mat, kolla på film och bara alltså mysa. Så att det är min liksom favoritdel när man får ha liksom bara filmkväll, kolla, alltså, och jag skulle egentligen kunna
typ ligga och kolla serier, typ även en dag, typ en söndag. Att ligga och kolla film hela dagen. Baka älskar jag att göra också. Och även, men du vet, bara så här, mysa runt hemma, göra eye patches eller göra en ansiktsmask, alltså lite self-care. Och baka tycker jag, och laga mat också, men framförallt baka tycker jag är så terapeutiskt liksom. Men då kan du använda din kreativitet där när du får baka och fixa med händerna och pussla och så. Det är så Gillar du det? mysigt att bara så här, lägga bort telefonen och man liksom man gör någonting. Men det är din grej då för att det är komma väl ner i varv kanske, pyssla med händerna. Exakt. Jag såg du gjorde du var och dreja med din man också. Jag är så imponerad för jag har fått en sån här degklump en gång, eller sån här klump. Jag var på drej med min dotter. Så nu kan ni börja skapa. Och då var det en klump som låg i min hand. Och jag bara, vad ska jag göra med det här? Vad ska jag göra med det här? Och du satt där och gjorde en vacker skål. Och en mugg som blev, alltså, för vi satte på ett öra på också, men det hade kunnat vara en skål. Men den var så vacker. Och det kändes som att du var i ditt fulla esse Ja, men där. vi har alltid, alltså mamma har varit kreativ. Pappa har mer det här, liksom, han jobbar med forskning och grejer, så han är mer liksom, logisk och sånt. Och så kanske mamma mer det här kreativa. Och hon har alltid sagt så här, jag tror att ni bara ska jobba med något kreativt. Och nu blev det ju så ändå för mig. Man måste ändå säga att mitt jobb är ju ganska kreativt. Det är så mysigt att bara gå in i sin värld och bara sitta och pilla. Sitta och alltså bara i timmar, sitta och mysa. Då kommer man verkligen in i sin lilla bubbla liksom. För annars blir det ju som sagt man bara sitter och babblar. Men när man gör något sånt, börjar man med att babbla och sen för ett tag så bara alla sitter helt tysta. Och det är något så fint i det liksom. Men alltså gud, du är verkligen i ditt sen när du gör de här grejerna, när du är kreativ. Så och framförallt kanske kreativa där man också kanske måste lägga bort telefonen. För annars blir det ju det kreativa som jag gör i mitt jobb är ju mer alltid med telefonen. Så det är nog skönt att koppla bort den också. Men är det någonting du skulle vilja göra i ditt yrkesmässiga liv också? Eller vill du ha det separat för din lilla special treat för att komma ner i ditt zen-mode? Eller skulle du vilja väva in den delen i ditt yrke? Jag tror att jag känner att det är liksom en hobby och inte någonting som jag hade velat liksom satsa på. Jag känner inte att utan det är verkligen någonting jag bara tycker är mysigt liksom. Så när du ska ta hand om dig själv så skapar du någonting och du går och har lite eye patches och gör lite bakar self-care, och kollar på film med min man film. eller tjejerna. Du är ganska nygift. Ja. Alltså som jag sa, jag var ju på honeymoon för några veckor sedan och nu är det typ 5 månader sedan som vi gifte oss. Och det känns så vuxet att ha liksom en man. Känns det någon skillnad att vara fru mot att vara sambo? Ja, men lite. Jag sa det i början när vi kom hem efter att vi precis hade gift oss. Då liksom när jag satt hemma och jobbade och han kom hem och var så här, vad gör min fru då? Och jag bara, din fru sitter och jobbar, vad gör min man? Alltså så här, vi var lite gulligare liksom. Men, hur länge har ni varit tillsammans innan ni gifte er? Lång tid. Nu i februari så firade vi 8 år. Så vi gifte oss då 7,5 år. Och om du skulle se vad du har för kärleksspråk, alltså vad är det du uppskattar hos honom att du får? Jag älskar att prata om kärleksspråk. Jag och Jonas har ju olika kärleksspråk. Det är så viktigt att man lär sig varandras. Jag är väldigt touchy-feely så att jag vill ha beröring och ord. Och det är liksom för mig känns det som att det är så konstigt att inte alla har det, för att det är det som är alltså när man pratar om kärlek så är det ju att man ser två stå och pussas och att de säger att de älskar varandra. Det är väl det kärleken. Men sen fattar jag att det finns ju annat också. Min man har ju, alltså det låter fortfarande konstigt när man säger min man, men han har tjänster. Så att just det, du gör saker för honom. Eller han blir väldigt, så att han tycker det är så mysigt om han kommer hem och jag till exempel står och lagar mat. Då blir han att han vill gå fram och ta på mig för att han blir så här, åh! Och då får jag ju mitt kärleksspråk. Så att det är perfekt, vi har liksom hittat vår balans. Men framförallt hur han ger kärlek, för att egentligen är ju inte han lika liksom touchy som jag vill vara. Utan han är mer kanske att han alltid ställer upp, han går och hjälper till att hämta paket eller du vet, går och hämtar någon. Alltså han ställer alltid upp för liksom alla i hans närhet. Han visar väl kärlek på det sättet liksom. Vi har inte haft så många bråk eller så i vår relation, men när vi har haft våra dippar då har ju det varit för att jag kanske har känt att min liksom kärlekskvot inte har fyllts för att alltså för att man tappar bort varandras kärleksspråk. Han upplever att så här, vadå, vi visar jättemycket kärlek och jag är så här, går inte och
kramar på mig så som jag vill ha det liksom. När man pratar med varandra och lär sig det och anstränger sig för varandra så blir det ju så bra. Kommunikation är A och O. Vad har du för kärleksspråk? Gud, vad har jag för kärleksspråk? Jag är nog ganska lite i, tror jag. Men också, jag tycker också om när han gör saker för mig. Det är väldigt gulligt, men jag tycker att det är, för mig är det mer så här vänskapligt. Att man ställer upp för varandra, att man har varandras trygga punkt. Men just, för det är ju bara en person i livet som man vill ska ta en på ja, rumpan. ja, exakt. Ja. För jag tänker om båda bara gjorde fina tjänster för varandra så känns det som att det är mer att man är två vänner. Jo, men exakt. Och det blir väldigt lätt då. Nu har jag ju varit tillsammans med min man i 25 år. Och varit gifta i 19 år. Men vänta, jag trodde du var, alltså vadå, 25 år? Hur går det ihop? Träffade ni hur går det? Eller? Alltså, tack älskling! Alltså, oh my god, nej, vi har varit ihop så länge. Så att man lär ju sig. Och jag tror att det också har förändrats med tiden, tror jag. Kärleksspråket, hur viktigt det är och hur mycket det är. Men att det jag är kan tänka mig viktigt. att det är annorlunda också typ, när man, alltså i olika faser i livet. När man har barn ihop, man skaffar familj, då kanske man måste göra mer tjänster för varandra för att visa att man liksom anstränger sig för alltså lite sånt liksom. Man ställer upp för varandra. Ja, men verkligen, och det är så viktigt att göra det, men att också ha passionen. Och där är ju som sagt det här att ta på, man tar ju inte på någon annan på det sättet som man tar på sin partner. Exakt. Så att ha kvar passionen är också jätteviktigt i ett långt äktenskap och ett långt förhållande. I och med att det är det som särskiljer från andra relationer. Exakt. Men det känns som att du har 100 relationer, att du är liksom spindeln i nätet till alla de delarna. Och det är också en del i wellness, alltså de lyckligaste människorna i de blå zonerna, de umgås ju med människor som de tycker om och får utbyte av. Men kan du känna ibland att du är ansvarig för att vara den där som tar tag i saker och hjälper alla och fixar och donar? Eller kan du också så här bli lite buren ibland och bara så här, nu får någon annan lösa det här? Eller är du den som bara, jag fixar, jag löser, kom till mig, Jo, men både och i liksom familjen och så, då har jag liksom tidigare känt att det kanske ofta blir jag som tar tag i mycket saker med syskongruppen och sånt. Att så här, hur ska vi fixa någon present till bla bla bla, lite så. Ja, jag löser. Till exempel i mitt, jag kallar det kollegegänget, det är liksom de som jag jobbade med som har blivit en nära tjejgrupp också. Där har vi en annan tjej som är alltid den som styr upp. Men hon kan ju också då bli trött på att vara den som alltid bjuder in till så mycket saker. Man blir ju trött på att alltid vara den som drar. Och då får man liksom komma in och kompensera för varandra. Men nej, jag känner nog att jag kan vara... Du är bra på att sätta dina gränser. Både och. Jag gillar att bjuda in till och styra upp och sånt. Men jag är också den som ofta, när folk bjuder in, att då är alltid så här, ja gud vad kul. Alltså så. Har du alltid varit så bra på dina gränser att säga, det här gör jag men inte mer? Eller har det kommit med åren? Ja, det har nog kommit med åren. Men jag har nog också fortfarande ibland svårt att... jag säger nog ofta ja till för mycket. Sen tycker jag att det är kul och jag säger ju inte ja till saker jag inte vill göra. Alltså, eller ja, du fattar vad jag menar. Det kan bli lite mycket bara för att det finns så mycket kul att göra. Men har du alltid energi över? Nej. Och det är därför jag behöver liksom de här stunderna hemma. Så till exempel ibland kan det bli för mycket saker under vardagarna. Då känner jag att så här, nej, nu behöver jag några dagar på vardagen. Men på helgen, om det är olika tjejgäng som bjuder in saker, då skulle jag inte säga nej bara för att så här, det hade varit skönt med en hemmakväll. Nej, Utan då vill men då jag ändå göra planerar det du in för den vännerna. vilodagen en annan dag istället för att liksom få din tid. Exakt. Så du känner att du behöver egen tid? Ja, där du bara går hemma egen och bakar tid är så viktig. och skrotar? Men den kan jag också få tillsammans med, alltså det är sjukt för att innan jag blev tillsammans med Jonas så var jag ju så beroende av egen tid att vara helt själv. Typ när man hade varit på tjejresa och sånt så var det alltid några tjejerna som var så här, det känns så tråkigt att lämna varandra, sen separationsångest. Och jag var så här, gud vad skönt att få vara själv nu när man har bara tömt sig. För att jag tror att det kallas extroverted introvert. Alltså att jag hämtar min energi genom att vara själv. Men jag älskar att vara social. Så att jag är väldigt extrovert i mitt uttryck. Men jag hämtar ju energin genom att vara själv. Men nu, sen jag blev tillsammans med Jonas, så är det ju att jag hämtar energin alltså själv eller med honom. Så det är också skönt. Det hade ju varit jobbigt om man behövde vara själv från honom. Ja, men den balansen är ju jätteviktig. Och veta om det. Så här, nu behöver jag det här. Exakt. Alltså lyssna till sina egna behov. Vad man faktiskt verkligen behöver. Inte vad man borde göra. Att man hela tiden säger ja. Och sen så till slut så är man själv en blöt fläck. Exakt. Även det roliga tar ju energi. Exakt. Ja. Och då är man ju inte heller rolig när man vill ju vara... Alltså ha energi och inte komma och bara vara liksom ett tomt blad. Men vad känner du har varit din största sorg i livet hittills? Jag gick igenom jag har dels en familjegrej som var väldigt jobbig.
som hände, men som vi har liksom kommit över så. Men sen så nu också, som jag också gått ut med på mina sociala medier. Men så fick jag ett missfall. Det var jättejobbigt liksom de första dagarna. Men jag var ju så glad för att jag hade ju berättat för mina närmsta tjejkompisar. Och då var ju de sånt stöd och trygghet. Så att jag var så glad att jag hade berättat om graviditeten. För då blev det ju att när jag väl då skrev om missfallet så var det ju liksom, båda mina tjejgäng kom ju liksom och lämnade godsaker utanför min dörr och så här skrev och det var så fint att få den stöttningen. Känner du att du har sörjt klart det? Fick du lov att sörja det? Gud ja. Dels så kändes det som att man fick väldigt mycket stöd från Jonas också, att vi hade varandra i det. Ja, att ni är två om det. Anledningen till att man får missfallet är ju snarare att din kropp funkar som den ska. För att det här fostret skulle ju inte har kommit. Nej. Så det är inte något fel på mig och min kropp, utan det är snarare att min kropp funkar som den ska då. Att liksom, man stöter bort fostret för att det är något fel på fostret. Var du snäll mot dig själv i den processen? Ja, sen var det ju jobbigt. Jag kan ju ibland älta bara att man stör sig på tajmingen. Att man bara gick miste om tid. Och där är väldigt lätt, för hjärnan vill ju gärna gå till det som har varit dåligt eller det som är dåligt. Exakt. Och så går man till det igen och igen och igen. Och då är det bästa tipset är att hitta någonting som byter ut den tanken. För det är väldigt svårt att säga sluta tänk. Hjärnan förstår inte det, utan man måste hitta någonting annat. Och då manifestera till exempel så här: åh vad härligt den dagen jag kan lägga min hand på magen och det är en kula där. Till exempel. Exakt. Att manifestera lite mjukt. Jag tror också att jag säger när, för det blir manifesterande också. Absolut. Vi har liksom vårt barn. Då kommer vi också känna att det här är ju den personen som skulle vara här. Yeah. Alltså, då kommer man ju inte tänka att utan då kommer det ju vara gud, det här var ju klart att det här var menat. Men sen måste man också få lov att vara ledsen. Man måste få lov att vara sorgsen över att ha förlorat det som man trodde skulle bli ett barn. Exakt, det var ju snarare liksom ledsen över planerna. Och lite sörja det och sörja klart det och tillåta sig. Och jag tycker du är så modig som berättade om det. För jag tror att det inspirerar andra att säga, jag är inte ensam. För det är ganska vanligt. Och då känner man så här, jag är inte ensam i det här. Ja. Alltså responsen jag har fått, att folk skriver till mig fortfarande och tackar. Och jag är så här, men gud, alltså liksom, det var ju också för min egna skull att jag kände ju mig så ensam. Och när jag skrev så var det ju så många som skrev till mig. Så att de gjorde mig mindre ensamma. Men att de tackar mig, jag bara, det är jag som ska tacka er. Det är ju för att du ger det du ger och du har den frekvensen. Och när man förstår det så här, men jag ger hela tiden och därför så får jag också tillbaka. Och vi är alla här tillsammans. Vi har ofta ganska mycket samma bekymmer, men det är inte många som pratar om de här bekymren. Det var ju det som var så sjukt också. Att jag kände ju att varför, om det är så vanligt och statistiken säger att det är en femtedel eller någonting, hur kan inte höra någon som går igenom det? Tyvärr är det så. Men det är ju såklart för att det är ju helt, det klandrar man ju ingen för, att det är klart att man inte kanske vill dela med sig av de jobbiga sakerna i livet, utan det är klart att man vill dela med sig av highlightsen. Ja, det är respekt för alla. Ja, alltså exakt. Man gör det man och alla har ju olika saker man vill, kanske inte vill dela med sig av. Men det som var så fint då var att det var ju flera också i ens närhet eller liksom bekantskapskrets snarare som har barn idag som sagt att de gått igenom det innan de fick barnet. Då kändes det så fint att då känner jag mig mycket mindre ensam och att det inte är onormalt på något sätt. Det här har varit ett otroligt spännande samtal. Nej men så mysigt, jag vill inte att du ska gå. Nej men jag kanske kommer tillbaka. Ja, vad bra. Men jag har några sista frågor till dig som vi ställer i varje avsnitt. Och då undrar jag så här, vad gör du om du har en dålig dag? Vad gör du då för att vända det till en bra dag? Då är ju en promenad väldigt bra sätt för att bara rensa tankarna och sånt där. Jag tror bara mindset. Alltså man vaknar upp och säger så här, nej nu ska jag försöka vända den här dagen. Boka in saker som man tycker om. Jag känner om du har en dålig dag, då vaknar du upp och så försöker du tänka bort det och sen så gör du någonting. Ja, och sen också boka in saker, till exempel jag då som älskar att gå hem och typ kolla på serie och äta mitt snacks och göra något så här gottis. Alltså det också. Köpa hem typ så här Marabou, alltså choklad, lite gottis som man har någonting att se fram emot. Och efteråt sen. Ja. Mysigt. Men du, om du skulle säga 3 saker som gör dig väldigt lycklig, vad skulle det vara? Oj, spontant bara Jonas och mina vänner och familj, alltså mina relationer, mitt hem och att resa med dem man älskar också. Kombinera allihopa, då får du det riktigt bra. Men du, om du skulle säga en sista fråga här nu och då undrar jag, vad är ditt bästa lifehack?
Gud. Spontant känner, kan det vara det här att gå och dansa? Jag tyckte det lät så härligt. Ja. När du går din powerwalk och dansar. Exakt. Är inte det liksom ett lifehack som alla borde göra? Ja men verkligen. Att testa det. Och jag fattar att det är typ cringe och det här som alla kidsen säger. Men det är inte det. Alltså var mer cringe i livet. Kanske det är ett bästa lifehack. Att så här, sluta skämmas över... Gör det du känner för. Ja. Och bara vara... Alltså så här, för det var verkligen någonting som när jag började jobba som influencer eller man ska säga. Eller när jag började liksom försöka och började lägga upp bilder och sånt. Då var det ju så många som var så här, gud vad pinsam hon är så att hon tror att hon är, du vet sådär. Men om man slutar bry sig om vad andra tycker, det är ju lifehack. Att sluta bry sig om vad andra tycker. Och sen ska man ju bry sig om vad ens nära och kära tycker såklart. Man ska inte göra elaka saker. Men att vad är det om 100 år är ett så bra uttryck. För att så fort man grottar ner sig i att så här, gud jag gjorde något pinsamt. Eller vad är det för känsla? Det är en jätteonödig känsla att tycka att saker är pinsamt. Jag tycker ingenting är pinsamt. Typ. Nej, och det är så härligt att höra din livsenergi. Det är så inspirerande. Ja, men livet är ju livet är och det brukar jag också säga till folk att så här, livet är alldeles för kort för att bry sig om hur man ser ut eller hur, alltså du vet ytliga saker som är så här, vet ni vad, livet är alldeles för kort, alltså ät den här goda chokladen eller alltså de här sakerna i livet som det är det som gör livet värt att leva. Ingen kommer ju någonsin bry sig om när man ligger på dödsbädden om sådana saker, utan vad kommer du bry dig om? Du kommer bry dig om relationerna och att du har levt livet och alltså så kanske man vänder en dålig dag också. Alltså helt fantastiskt den här tjejen. In och följ. Vart hittar vi dig, Josefin? Josefin Svanberg på Josefin med F och ingen E på slutet. På Instagram, YouTube och TikTok. Tack snälla. Alltså, det var en så honor. Men vi ses igen. Det gör vi verkligen. Ta Du hand får om dig. komma och säga till när du är i Stockholm. Fortsätt dansa i livet. Ja, det ska vi. Hejdå!